Och då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Och de är iväg. Vi börjar med galopp för 8 Merta I. Där invänder 3 Gascraft en bit ut i banan, 5 Force Ember, 6 Gidelina MJ. Där i andra följer 10 Biggs Dignity. Vi har den med i utgången av den första svängen. Det är 3 Gascraft som... Diskvalificerad nummer 8, Merta I, Sofia Bäckgren. Som andra 5 Force Ember, där i andra spår 10 Biggs Dignity. Ner i kön 6 Gidelina MJ, körning om täten 500 meter på 1.16,3. 3 Gascraft leder med 5 Force Ember på utsidan, där bakom 1 Pilagårdens Muck, 10 Biggs Dignity. En bit ner som 3 i andra spår nummer 2 Pitcairn Island. Har i sin rygg 12 BG Ann-Sofie. Invändigt som 3, 9 Tippy. Sedan följer 4 McLean som 5 i andra spår. Ledande 3 Gascraft har travat 1000 meter på 1.17,4. Leder här med dryga varvet till mål. Tittar vi längre ner i fältet, fjärde inne nu för 6 Gidelina MJ. Avslutade hela gör 11 Tessie Rose. Och där framme täten 3 Gascraft, 5 Force Ember. 1 Pilagårdens Muck finns i rygg på ledaren, där i andra 10 Biggs Dignity. En bit ner i spåren ser vi nu 12 BG Ann-Sofie, 11 Tessie Rose. 10 Biggs Dignity gott gående civila spåren, bit ner galopp 12 BG Ann-Sofie. 10 Biggs Dignity med ett litet övertag på invändige 3 Gascraft när vi alldeles strax går in i slutsvängen där som tredje 5 Force Ember. Vi har de här ingången till slutsvängen. 10 Biggs Dignity tar över befälet från 3 Gascraft. En bit ner i andra ser vi 5 Force Ember. Vi har där i spåren 11 Tessie Rose. Längre ner även 4 McLean, men det bit fram till ledande 10 Biggs Dignity. Som har dryga längdens ledning här vid upploppets början. Det bakom ett Pilagårdens Muck. Men fortsatt 10 Biggs Dignity. Ut ett spår, ett Pilagårdens Muck. Ett Pilagårdens Muck med bäst fart under hovarna. Den sista biten in mot mål, ett Pilagårdens Muck.